Modet att våga satsa. Du var här i mars 2020 och då sa du att du köpte aktier, ja. vilket var de drevs lätt, de driss det då, men det ja. gick väldigt bra. Det gick fantastiskt bra. Det var Många som skrattade åt mig, då, att, jag sa att jag skulle köpa aktier, men jag såg att världen kommer vända även efter covid. Så Det blev bingo för mig. Och, eh, sen I december förra året då var jag otroligt orolig. För då kände jag att det här går inte. Det här experimentet som vi är, med om är så unikt. Där man pumpar triljoner i systemet. Så Då var jag så orolig och sålde av en hel del av mina aktier för att sen faktiskt gå tillbaka nu i slutet av september, oktober i år. –när jag kände att nu har det bottnat så himla mycket, så då har jag hoppat på börsen igen. Men min tro är inte att det här är över. Utan jag tror att 2023 kommer att vara ett riktigt tufft år. Intressant. Eh, Agneta, det här låter som det klassiska blod på gatan. Då ska man köpa ja, och det, och vi titta lite framåt nu så tror jag att det kanske är ganska lugnt resten av året. Tittar vi storbolagsindex så har det växeldragit mellan verkstadsbolagen och storbankerna. Mm. Så där tror jag inte finns så mycket att hämta nu. Men händer det inga negativa nyheter så tror jag det kan komma igen lite på lite mindre bolag. Så att säga cap, storbolag som ligger lite utanför de allra mest omsatta. Den typen av verksamheter kan gå lite bättre. Sen är det som du säger att Nästa år är en annan fråga. Då får vi se vad som händer då. Vad mm. säger ni om det här Vi pratar mycket om det här är ett björnmarknadsrally eller om det här är en mer beständig uppgång. Du låter lite team bear market rally då? Ja. Det gör jag. Jag tror inte att det här är bestående. och Jag tror inte heller att vi har fått se allting. Än så länge är fortfarande också arbetslösheten relativt låg, både i Sverige och USA. om vi tittar på USA. Och Sen är det så att vi inte sett effekterna av räntehöjningarna riktigt ännu. Vi har inte sett effekterna mm. av eh, ökade energikostnader. För Det är först nu vintern kommer. Vi kommer se det. Så att Jag tror tyvärr att 2023 kommer vara ett väldigt tufft år. Så jag tror, precis som du sa, det här är en FOMO just nu. En FOMO just ja. nu. FOMO Vi har ett par bilder. Vi ska ta upp dem lite kort. En visar att konsumenterna är väldigt mycket deppigare än vad storbolagen är. Här ser man globala konsumentförtroenden i den mörkare stapeln. Som går långt, långt ner. Mens Amerikanska storbolagsvinster har backat en del, men inte alls lika mycket. Är vi lite för deppiga? Kanske. Du får börja. Både och, jag tror att vi med lite tur kan det bli ett ganska snabbt förlopp vilket gör att vi kanske får en mildare recession. Sen eh, beror ju på hur man hanterar det. Det är ju som du säger, mm. det är ett stort experiment. Mm. Det beror ju på om centralbankerna slutar i tid, eh, vad som händer härnäst, om det kommer några nya saker. När eh, det är sån här läge som det är nu så är ju ekonomin väldigt sårbar. Så skulle det dyka upp några ytterligare svarta svanar, det stora hotet är ju Oro, det är geopolitiska oroligheter, Kina, Taiwan, sådana här saker. Då är det ett annat läge. Men min förhoppning och mitt huvudscenario just nu är i alla fall att det kan bli en ganska mild recession. Och du är lite oroligare, låter det som? Ja, jag är lite ja. mer orolig faktiskt. Det är